Hej, mitt namn är Elisabeth Englund. Jag är överläkare och adjungerad professor i neuropatologi här på sjukhuset, Skånes universitetssjukhus i Lund och vid avdelningen för patologi på Lunds universitet. Jag tänkte berätta lite om mitt perspektiv på vad som orsakar kognitiv sjukdom och demens. Demenssjukdom eller kognitiv sjukdom som man också kallar det. Och med en lite annorlunda twist också säga hur förändras hjärnan vid framförallt Alzheimers sjukdom som vi känner väl till. De flesta personer som insjuknar i Alzheimers sjukdom eller AD som vi förkortar det ofta, de har en så kallad sporadisk sjukdom. Den är inte ärftlig, den uppkommer bara av sig självt, så vitt vi vet. Men i både ärftlig och sporadisk sjukdom vet man att sjukdomen har lagt spår och påverkat hjärnan diskret långt innan sjukdomstecken kan märkas. Och det vet vi genom att ha undersökt många hundratals, ja flera tusen fall med demenssjukdom av olika slag, inklusive Alzheimers sjukdom, som sedan har dött och där vi har undersökt hjärnan efter döden. Det gör vi för att slå fast om diagnosen har varit korrekt eller inte och om det finns någonting adderat, någonting annat vid sidan av den tänkta sjukdomen som har spelat roll i det enskilda fallet. Men när sjukdomen märks för individen själv och för omgivningen, då har redan en rad förändringar ägt rum bland hjärnans nervceller och i stödjecellerna. Vad är det då som är synligt för ögat och som talar om för oss att det här har varit Alzheimers sjukdom? Jo, nervcellerna fylls av ett protein som är olösligt och inte hälsosamt. Det heter tau, eller det sjukliga heter fosfotau. Och det normala tau-proteinet, det bär vi alla på i våra nervceller. De utgör en viktig del av skelettet i nervcellen och möjliggör att man kan skicka signaler och impulser genom nervcellen och ut till omgivande mottagare. Men så under resans gång vid sjukdom så omformas det här tau-proteinet och blir oupplösligt och då är det skadligt. Det förstör nervcellen och förstör nervcellens förmåga till signalering. I den stora bilden ser man en massa svarta skräphögar och det är just det här fosfotau i nervceller. I den lilla bilden ner till höger ser man en enda orange cell. Den är inte drabbad av fosfotau och den kan fortfarande ha kunnat signalera. Men merparten här är väldigt sjuka. Så mycket sjukligt tau-protein som är utfällt i hjärnan, det motsvaras också av en tydlig klinisk sjukdom, Alzheimers sjukdom. Normalt sett ligger nervcellerna tätt som ni ser på bilden till vänster och kommunicerar fritt med varandra och rikligt med varandra. Men under sjukdomens gång när det bildas sån här fosfotau-utfällning som vi också kallar för tangle. De ligger som, ordet tangle kommer av att det ser ut som en liten trådtufs kan man säga, ett nystan. Och ligger och förstör för kommunikationen i nervcellen. När sen nervcellen inte orkar bära det här längre går den under helt och försvinner och då sprider sig det här fosfotau ut i hjärnans matrix som den här skräphögen ni ser på bilden längst ner. En annan karaktäristisk del i sjukdomen den heter beta-amyloid. Det är ju också ett protein som vi normalt bär i ytan på våra nervceller och som gör nytta där på väldigt många olika sätt. Men som under resans gång blir omformat, oupplösligt och då samlas som skadliga klumpar, skräphögar i hjärnan. Och det är det man ser i mitten som en liten fast svart fläck som en kärna i en rund ring. Det är både tau och beta-amyloid i det vi ser på här faktiskt. Och de två proteinerna som blir formförändrade och skadliga, de är alltså kännetecken för Alzheimers sjukdom. Vad som sker med nervcellerna är ju alla att de skrumpnar
och dör. Och det är ju för övrigt gemensamt för alla våra olika demenssjukdomar. Men det är i sjukdomen Alzheimer som vi har det här beta-amyloid och tau som är specifikt kännetecken. Hur beter sig sjukdomen om man tittar på hjärnan i stort? Ja, vi vet att tidigt i förloppet då skadas den nedre delen av hjärnan som pilarna pekar på. Där ligger bland annat den strukturen som heter hippocampus, där som vi knyter till vårt närminne. Det som gör att vi snabbt lägger på minnet att vi har just fått ett telefonnummer upprabblat för oss eller att vi minns att vi just åt. Och allt det där, när skadan tidigt drabbar det området, då skadas också närminnet tidigt. Och det kan ju vara väldigt oroväckande även för en kognitivt frisk person, för det är inte alls ovanligt hos stressade personer att de blir lite sämre i närminnet. Så det ska alltså inte förväxlas med sjukdom bara för att man just glömt bort ett telefonnummer. Redan tidigt under livet och under sjukdomen så kan man med hjärnavbildning, magnetkamera eller datortomografi se just att den här lilla strukturen som heter hippocampus, att den krymper. Det blir ett litet hålrum vid sidan av hippocampus som är för stort och det vittnar om att här har det försvunnit nervceller helt enkelt. Det är då synkront med andra symptom man får och det sprider sig, sjukdomen sprider sig sedan ut över hjärnan och flera symptom adderar sig. Men medan den här förändringen sker ute i hjärnans bark, Alzheimersjukdomen säger vi ligger ute i cortex eller hjärnbarken där ni ser en röd asterisk, så sker det en sekundär påverkan på den så kallade vita substansen. Den drabbas efter ett tag. Om man ser det som att nervcellerna ute i barken är ett stort antal telefoner, så är det telefonledningarna i den underliggande vita substansen som skadas av att telefonerna är ovanligt tysta. Så nervcellerna ute i barken kommunicerar mindre och då blir det mindre användning av kabelverket under och då går vitsubstansen under. Det kan förändra symptom så att man börjar tvivla på diagnosen, särskilt om man ser en vitsubstansförändring på röntgen. Men man ska inte nödvändigtvis göra om alla undersökningar av detta fynd, på grund av detta fynd. Och går vi tillbaka ut till hjärnbarken där Alzheimersjukdomen ligger så ser vi en typisk utbredningsskiss av vad det stör i hjärnan. Hippocampus, där börjar det, sprider sig upp över gässloberna där vi har orienteringssinne, en del olika minnen och associationsbanor. Och väldigt sent, ofta väldigt sent, så kommer sjukdomen att sprida sig bakåt mot synbarken, framåt mot pannloberna och mot de motoriska områdena som styr våra rörelser. Det kommer alltså senare och kan komma efter många år. Och de här fynden tillsammans berättar lite om hur sjukdomen ofta utvecklas över lång tid, oftast många år. Sjukdomen kan vara i 27-30 år och till och med mer i vissa extrema fall. Men med olika metoder vi hör om idag så kan man ju ställa diagnosen Alzheimers sjukdom tidigt. Då ska man samtidigt ha kvar i sinnet att vi ska bevara och satsa på de ännu fungerande delarna, de friska delarna och funktionerna i hjärnan. Så vård och omsorg måste alltså inriktas mot ett gott liv som kan levas även med Alzheimers sjukdom. Och med de fåtal bilderna vill jag avrunda och säga tack för mig.